Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till kanalen Motvikt. Daniel Karlsson heter jag. Jag sitter här och ska försöka att reagera och analysera Clue News intervju med Julia och Linnea. Jag vet att några har varit ute redan och analyserat hans intervju med Krippa. Gud, jag är lite snurrig. Jag har suttit och spelat in två videos redan idag, så det här är tredje. Men allting kommer ut så småningom. Jag vill först bara säga tack för enorm respons på min förra video. Den var faktiskt helt oväntat, för jag tyckte den var ganska lugn och sådär. Det är så här, på YouTube så lockar väldigt mycket när det är lite wow, liksom det här, full fart och fläkt. Men ni verkar ha uppskattat att jag var mig själv, får man väl säga. Och det tycker jag är jättehärligt att höra, så att det gjorde mig taggad och väldigt glad, måste jag säga. Otroligt vilka kommentarer och mejl jag har fått av det här. Överväldigad! Hjärtat är varmt och gött. Och det blir det också av att här utanför så hör jag min yngsta son spela fotboll med sin kompis, och de skriker som galningar. Så om ni hör någon så är det ingen som är i fara, utan det är bara barn som har roligt. Fan vad det kliar i näsan. Jag vet inte vad det är, men varmt kaffe har jag. Skål! All right, vi ska börja reagera med en gång, tänkte jag. Vi hoppar in, och riktigt nu, jag har ingen aning hur det här kommer bli. Jag har bara sett det här i lite små delar som hastigast medan jag höll på att laga mat och hade inget att göra eller lyssna på. Så att ja, vi hoppar in i det. Välkomna in i min lilla värld, i min bubbla. Nu kör vi. Blir det här kul? Blir det inte kul? Vi vet inte. Vänta. Ruppu. Hufu. Först. I need to address an issue. Jag måste adressera en issue. Så här är det. Många har kritiserat Clue för den här intervjun. Däribland Anjo hade lite, men Anjo och jag pratade och han var väl mer på min linje där. Rask har ju kritiserat den ganska mycket, men även sagt att han tycker om lite. Simon, vad är problemet? Kritiserar någon också. Men sa också att det fanns bra grejer i. Jag tror jag är väl den mest av alla oss och är den mest positiva till den här intervjun. Jag tycker på riktigt att Clue gjorde det klockrent faktiskt. Väldigt lite som skulle kunna förändras, tycker jag. När man aldrig har gjort en intervju förut så är det skitenkelt att sitta på läktaren. Men när man har försökt några gånger så inser man, när man har sett sitt eget material, att jag borde gjort det. Och dessutom så är folket inte riktigt med i den känslan man har när man sitter som intervjuare. För det är väldigt mycket. Du sitter och planerar nästa fråga och du försöker liksom att känna av samtidigt som du ska lyssna och analysera, så att du kan veta hur du ska angripa nästkommande fråga. Ska jag rent av skippa den? Det är på riktigt en väldigt, väldigt... Det är lite grann som en dator, som man har väldigt många processer samtidigt. Jag tycker att Clue gjorde det här utmärkt. Jag tycker att han hade en jävligt bra fingertoppskänsla. Nu vet jag att flera här kommer bara, fingertoppskänsla! Ha! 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 Men ja, jag säger bara, gör det bättre själv. Lycka till! Jag tyckte att han lämnade, för det är som Anjo och jag kom fram till där när vi pratade, att den fingertoppskänsla som jag pratar om är ju det här att kunna ha intervjuobjektet kvar, liksom inte bara kvar online så att den lägger på, det är betydligt djupare än så. Du måste ha den på rätt frekvens och hålla den där hela tiden. Jag kommer kanske kommentera under klippets gång vad jag tycker Clue gör bra och kanske vad han skulle kunna göra. Och återigen, det är inget jag säger att jag tycker att jag är så mycket bättre på det, utan det menar jag bara nu i efterhand. Om man ska vara efterklok så kan jag tycka till om det. Och därmed inte sagt att jag skulle alls tänka på det där och då. Nu kör vi. All right. Micken bra, micken på. Dotter städar utanför och det låter, men det får du göra. Nu kör vi. Huh.
dramatik. Åh, jag trodde det ringde oss. Okej, spännande. Julia. Ja. Det har man försökt få tag i ett par gånger, men du har oftast nekat intervjuer. Ja, undviker det. Ja. Men okej, okay, då tänkte jag fråga dig då. Varför valde du att sätta dig i Anjos studio och trasha Linnea? Jag tycker inte att det är så konstigt i ett sånt läge när deras relation skedde som den gjorde. Och så att jag satte mig i Anjos studio efter att de hade släppt sin video från Barcelona där jag tyckte att... Det här tycker jag först och främst är lite märkligt. Det är det här som de ständigt återkommer till. Att när, i vilken ordning saker och ting sker, är ju högst irrelevant. Speciellt när det gäller så grova anklagelser som det gäller. Och hur de responderar på det. Liksom. Alltså det är väldigt konstigt att man hela tiden tänker i någon form av tidsbegrepp. Så här, ja, men du vet, så här, nej, jag mördade honom efter att hon hade köpt handväskan. Nej, men så, nu använder jag ju såklart väldigt drastiska händelser, men det blir lika konstigt om man säger så, att det spelar ingen roll riktigt när du gjorde det. Så jag tror vi kommer återkomma till det eventuellt, men det är det första jag reagerar på, att det krippar jag likadant. Det är jättekonstigt. Jag blev kastad. Så jag tycker inte att det är konstigt i det läget jag var i och hur jag agerade. Men låg det någon sanning i det du sa, eller är det som alla säger att du bara vill åt Kristoffer och därför liksom försökte göra allt för att måla upp Linnea som en psykopat liksom? Absolut inte. Jag vill inte ha Kristoffer tillbaka. Jag och Kristoffer är ett avslutat kapitel. Det ja, enda vi har. Men jag menar under tiden som du gjorde videorna, menar jag. Vad var syftet med det liksom? Ja. Oj. Där har vi väl första exemplet, kan jag tycka, på när Klug får in en rak höger liksom, eller på riktigt nu, tydliga videos där hon tydligt har uttalat sig i saker, och han ställer frågan vad var syftet, och hon ja, alltså det är konstigt. Redan där förstår man att de här människorna har varit tyvärr lite grann som geléklumpar med superstuds på något sätt. Alltså de bara boink, boink, boink. Den kan anta vilken form som helst och studsa iväg var som helst, när som helst. Det är helt oförutsägbart. Det är liksom som radioaktivt sönderfall. Du har ingen aning liksom när det ska ske och hur det ska ske. Och det är bara det är helt random liksom. Ja, det är fantastiskt. Vad syftet? Ja, vad var syftet? Ja. Ja, vad var syftet? Ja, nej, jag tror inte att... Jag hade väl tråkigt. Nej, nu ska jag inte sätta ord i hennes mun. Men det är liksom så hon någonstans då agerar som om det vore. Något syfte egentligen med det? Nu blir jag ju som Simon, vad är problemet, känner jag riktigt där, att jag vill dunka huvudet i en vägg och äta jättemycket konstiga tabletter från länder som inte har uppfunnits än. Jag tror inte att det fanns något syfte. Jag hoppas. Okej, nu ska vi försöka inte vara svartvita och för extrema på något sätt. Jag hoppas det är att hon är så pass pressad i situationen nu så hon gör... Hon fäller den meningen utan att förstå riktigt vad hon säger. Jag ska säga att det, okej, vi säger så. Det kan faktiskt vara så. Jag tror inte att det fanns något syfte, är ju radikalt. Men vi kollar. Utan att man bara, det var bara i stundens hetta och sen så ångrar man sig efter. Mm. Och det är någonting, gud vad jag pausar. Jag tänkte precis, jag har väl inget att säga om det här, men... Det är ju faktiskt ett tecken på en extrem omognad, måste jag säga. Det här att i stundens hetta... Alltså så här, alla människor kan säga och göra saker i stundens hetta. 100%. Det är högst mänskligt. Men när det kommer liksom så frekvent och på den här nivån och i de formerna som det har kommit, så då skulle jag säga att det är ett tecken på omognad eller någon form av... Där liksom livserfarenheter eller
avsaknaden av livserfarenhet skulle jag säga någonstans, där du inte kan hantera situationer på ett korrekt sätt. Att i stundens hetta komma med såna här grova anklagelser eller jag menar, att lyssna på folk som man inte borde lyssna på, att försöka komma åt folk som man egentligen inte borde försöka komma åt, och att man så här, att agera så här irrationellt. Det tycker jag, det är tecken på omognad eller någon form av avsaknad av förmåga att hantera situationer, kan man väl säga någonstans. Och alla är olika där. Vissa är banne mig smartare än andra när det gäller just det. Och det säger jag helt utan att höja upp mig själv på något sätt. Jag är en högst medioker människa. Men här tycker jag faktiskt att Julia visar upp någon form av så här brist på förmåga, ska jag säga, att hantera de här situationerna. Och hur Linnea är ju där också. Hur ställer sig Linnea till allt som sagts om henne liksom? För det här är ju liksom så här, ni verkar vara kompisar nu eller? Ja, vi vill bara lägga locket på, för att det här dramat har gått alldeles för långt. Alltså det är inte upp till svenska folket eller någon annan att välja hur de vill gå vidare från vad som har sagts, vad som har gjorts och vilka liksom. Jo, jag hoppas hon säger fel här. Det ska jag lämna, men det är klart det är upp till oss hur vi vill gå vidare, 100%. Jag antar till hennes försvar att hon kanske menar att det är inte upp till oss hur de vill gå vidare, och där får jag väl någonstans, det har jag respekt för, och jag tror ingen säger emot egentligen. Alla vi är med på att de bestämmer fullt ut, men de är offentliga och de lägger ut vad de gör frivilligt. Då får de vara beredda på att vi också kommenterar det. Speciellt jag som är en låtsas-youtuber. Och liksom, ja, jag tjänar pengar på att göra den här filmen. Definitivt. Men det är, jag ser det som ett jobb som jag redan har. Där jag tycker det är faktiskt jävligt kul att gå till jobbet. Men jag skulle ju aldrig göra det helt utan att jag tjänar pengar. Jag tror att det är ungefär samma här. Jag tycker att det här är väldigt, väldigt roligt och intressant. Speciellt det här ur ett psykologiskt perspektiv. Drama är spännande. Det är ungefär samma sak som att vi kollar på en deckare. Vi är intresserade av det psykologiska. Hur kan en mördare göra så här? Hur kan hon ljuga och försvara den här? Varför gör vittnet så här istället för det här? Fast detta är på riktigt. Och jag brukar säga att det finns nog fan ingen manusförfattare som skulle kunna ta så här tvära vändningar som de gör på riktigt, vilket är, det gör det extra intressant. Satsningskampanjen som har skett, det är helt och hållet upp till oss. Vill vi förlåta den andra, vill vi gå vidare, då ska vi få lov att göra det liksom. Det är ingen annan som kan bestämma. Ni får inte vara vänner, ni får inte vara tillsammans, ni får inte välja hur ni vill gå vidare. Det är Fast det där är ju fel. Det är ingen som säger det. Det är folk som, ni lägger ut saker och sen tycker folk till om det. Det är det som händer. Och det där är så jävla vanligt. Jag vet när jag har suttit väldigt mycket i debatter vad gäller det paranormala med medium och sånt som jag pratat om innan. Och även då religiösa personer, när man har suttit i debatt med dem, så är det ofta att de vill gå in i en debatt med mig för att de vet att jag är kritisk till kanske deras specifika religion eller deras specifika sätt att vara religiös på av någon anledning, eftersom jag anser att det kanske har konsekvenser på deras liv som jag tycker är oönskade någonstans. Och då när man lyckas bryta ner dem tillräckligt mycket så att de liksom, man någonstans då tränger in dem i ett hörn, så kommer ofta den där fast du kan inte bestämma vad jag ska tro. Då är det sådär, nej men vänta, wow. Jag befinner mig i ett rum. Du tar klivet in i det här rummet och vill vara med mig i det här rummet. Jag har aldrig sagt att du inte får vara här. Du kom ju hit frivilligt och ville prata med mig. Då får du också vara beredd på att när du kommer med argument och påståenden så kommer jag bemöta dem. Bemöt vad jag säger istället för att försöka få mig att framstå som någon form av auktoritet. Vilket vi kommer till sen här när det gäller Jocke, för det är det de gör genomgående.
man försöker göra sig själv till ett offer. Så att nej, det är ingen som försöker säga att ni inte får vara med varandra. Vi reagerar bara på att ni är det och att ni offentligt går ut med det. Eller eftersom att ni offentligt går ut med det. Helt bara upp till oss. Exakt. Men alltså förlåt om jag frågar, men så här, det är ändå ganska starka anklagelser som bland annat du då, Julia, gjort mot Linnea, med att typ att hon ska ha slagit Chloe och så vidare. Och sen sitter ni här nu tillsammans i en soffa. Det... Fantastisk fråga. Fantastisk clue. Grymt. Den där tycker jag är jättehärlig uppbyggnad på den. Så här, det jag älskar med frågan är att den är så jävla kort och koncist och väldigt tydlig och sist lägger upp en känsla. Det vill säga, och nu sitter ni här i en soffa med varandra. Det är en väldigt symboliskt tydlig bild på att man är vänner och hur hamnar ni i den här soffan? Alltså, så, nej, jag vet inte. Jag kanske gör det djupare än vad det är. Jag tycker att han gör det briljant faktiskt här. Jag tror att det är väldigt många liksom följare liksom kritiserar dig för och liksom är förvirrade över. Liksom. Ja, men också så här. Kristoffer sitter häktad på grund av då Linnea. Bra. Att du tar och min dotter säger som hon gör. Jag tycker inte att det är ett konstigt agerande av mig att jag som mamma blir orolig och agerar. Där tror jag ingen människa som följer det här dramat säger emot dig. 100%. Det är självklart. Men vi går vidare därifrån. Jag tror inte någon har ett problem med det. På det sättet. Och när man är offentlig så blir det oftast på offentliga plattformar man gör det. Också att det blev så många inblandade på en och samma gång. På grund av att Kristoffer satt häktad. Ja. Ja. Kan du berätta liksom processen bakom kulisserna? Vad hände bakom kulisserna liksom? Oj, det var väldigt mycket press. Alltså du behöver inte svara om du inte vill liksom. På baksidan så var det väldigt mycket press på att man var tvungen att göra saker. Nu, det är det alla gör. Man lägger över ansvaret hos en auktoritet. Och vi vet alla vem. Det är Jocke. Jocke är... Det är så kul för han har ju blivit värre och värre. Alltså jag menar figuren Jocke. Den här... Ja, men det blir ju liksom djävulen själv då på något sätt. Den här urkraften ska jag säga som är ostoppbar. Både onåbar och ostoppbar. Och i början var det bara Jocke. Och sen har han vuxit till att bli någonting nästan mytiskt i deras ögon. Och så här fungerar det i gruppdynamik i en, alltså med flockmentalitet. Man bygger upp sin fiende och fienden, alltså så här, det bästa för flocken är att fienden är så ond som möjligt. Det är jättegrundläggande. Ju ondare fienden är, eller, och det kan vara liksom individer i andra flockar eller helst hela andra flockar, desto starkare blir våra gemensamma band. Och det är exakt det som har hänt här. Julia har ju känt sig lite utanför och hon har ju gått lite dubbel... Hon har spelat ett dubbelspel. Och sen när hon får ansluta sig och känna gemenskapen med den här flocken, och då kan Jocke som den här mytiska personen växa och bli mäktigare och mäktigare, och då känner de sig tryggare med varandra. Så att det är nästan lite kusligt hur stor Jocke har blivit i deras fantasi. Och fascinerande och sjukt spännande. Gå ut och säga det genom det tredje. Från vem får man fråga det? Från alla håll egentligen. Alla håll och kanter. Tänker väl inte säga några namn för att jag tycker inte att det krävs. Nej. Så. Jag tycker att man behöver säga det. Men väldigt mycket påtryckningar om på vad man behöver göra. Absolut, jag har också... Och jag tror att det är en djupt enkel psykologi där, att hon säger från alla håll och kanter, och sen så ändå i slutet så förstår man att hon menar en person, eftersom hon säger att man behöver väl inte nämna några namn. Det kan vara Anjo också såklart, absolut, men jag tror också det där är en efterkonstruktion, därför att där och då, jag tror att Anjo sa nog det ganska uppenbara när allt det här började komma fram, alla prints som Valinia faktiskt har sagt och sagt om
om Julia ska slå sönder henne med batong och allt sånt där. När det kommer fram så är det väl klart att ja, Julia reagerar ju självklart liksom. Gud vad rörigt det blir när man börjar tänka sig in i allas... Jag har varit en del av de personerna som har skickat information. Jag har också varit där när Kristoffer var häktad. Då skickade jag mycket information. För att jag trodde att det var så kritiskt som det var. Liksom. Ja, det där tycker jag också är märkligt. Att hon verkligen går ut med nu då hur... Vilka ofantliga påtryckningar hon fick. Det är väl förmodligen det. Hon försöker ju rättfärdiga, för hon var ju så högst involverad i det här. Otroligt involverad. Och då att hon vill väl förmodligen då liksom på något sätt rättfärdiga det. Så bra hon kan. Och då blir det att anspela på de här enorma påtryckningarna som var. Och därigenom så försvinner ju hennes ansvar. Hennes personliga ansvar försvinner. Men om jag ändå har dig här då, vad var det som liksom fick din relation till Anjo att liksom glida isär? För ni var ju ganska bra vänner och du sov över hos honom och ni gjorde videos tillsammans där ni hängde ut Linnea och Kristoffer och så vidare. Och nu har det ju liksom blivit lite så här att ja, men nu är det väl dig som är mycket fokus på dig nu. Vad var det som hände där liksom? För du har ju också erkänt att du gjorde något form av dubbelspel, vet jag, men ja, alltså jag ville väl någonstans inte vara osams med någon part egentligen. Så därav så blev det ett dubbelspel, tyvärr. Där är väl också en väldigt nu dammsuger hon som bara den här utanför. Det är väl väldigt tydligt det att Julia är extremt konflikträdd. Den typen av personer tenderar ibland att gå just mellan så här. Jag kan känna igen mig lite i det faktiskt. Att jag har ingen lust att ha någon konflikt, men jag vill gärna vara kompis med alla sidor. Liksom. Jag förstår lite hur hon tänker och hur hon agerade där. För jag vill inte ha någonting osagt eller otalt med varken Kristoffer och Linnea eller med Jocke. För att jag vill inte ha drama med någon. Jag ville liksom bara så här, okej, men gör jag det på det här sättet så håller jag mig lugn. Mm. Däremot så tycker jag inte hon fullföljer det. Hon agerade ju lite fel i så fall. För hon gick ju ganska stenhårt åt ett håll, tycker jag. Men det som gjorde att Anjo blev arg på mig var ju på grund av att jag inte yttrade mig varför Kristoffer hade tagit med sig Chloe utomlands. Och det var där. Ja, det var väl att du rakt ut ljög också, vill jag minnas. Att du hemlighöll det och for med osanningar helt enkelt. Helvetet, vackert lös. Ja, men kände du att du var tvungen att liksom ljuga för typ Anjo och Jocke och de här? Alltså för att de skulle bli arga på dig om du liksom skickar med Chloe? Eller, alltså, så din rädsla var hela tiden... gentemot dem då, och inte gentemot din dotter egentligen, att hon skulle fara illa ut? Nej, alltså jag tycker att hon far illa ut på grund av vad som sker på sociala. Jag är lite skeptisk där, eller jag vet inte, och där får ni gärna rätta mig om jag har fel. Jag tycker inte riktigt att hon far illa ut nu, alltså okej, det beror på hur man ser på det. Jag tycker inte att liksom kritiker och så på något sätt berör henne. De når ju inte henne indirekt, okej, genom att hon får leva med en väldigt stressad pappa och en väldigt förvirrad mamma. Och ja, på så sätt så drabbas hon av de påtryckningar som drabbar hennes föräldrar, om man säger så. Men inte liksom att det skulle vara någon folkstorm på någonting på så sätt. Tycker jag inte som påverkar henne. Så. Jag tror inte det kommer göra heller. Det kommer försvinna det här innan hon blir större. Jag tror att det är snart över. Ingen jävel kan hålla käften. Och där gör hon en så här klassisk... hur ska jag beskriva det här? Hon vet, hjärnan jobbar ju ofta så att man vet långt innan vad man ska säga och sen så hittar man formuleringar och sen så kommer det ut liksom några sekunder senare. Och ibland kan det röra sig om
tusendelar, vilket är väldigt, väldigt lång tid för en hjärna när det gäller att processa tankar. Här, jag kan bara se om jag kan spola tillbaka så lite, kan jag det? Det blir säkert jättelångt. Chloe, eller, så din rädsla var hela tiden gentemot dem då, och inte gentemot din dotter egentligen, att hon skulle fara illa ut? Nej, alltså jag tycker att hon far illa ut på grund av vad som... Det är det här med att ingen jävel kan hålla käften. Hon inser att hon är ju en av dem, och därför så kommer det här lilla smörket, lilla leendet, och sjunker ihop. Man märker att jag vill inte riktigt ta del av den kritiken jag nyss råkade rikta åt mig själv. Och sker på sociala medier för att ingen jävel kan hålla käften. Det där. Men jag känner mig ju rädd för att berätta för både Jocke och Anja att jag hade en god ton och god relation med både Kristoffer och Linnea. Men mest ändå, kör med öppna kort här nu då. Finns det något du har ljugit om, alltså när det kommer till Linnea eller Kristoffer, när du har varit med på typ Anjos kanal och så? Jag menar, du var ändå med på en livestream som har 1 miljon visningar liksom. Ni pratade ganska flitigt där. Finns det något du har ljugit? Här måste det finnas massor med saker. Eftersom de är vänner nu och har förnekat saker. Alltså här måste det finnas hur mycket som helst. Om hon skulle vara 100% ärlig nu skulle hon kunna sätta i 40 minuter. Jag vet inte. För att du har liksom kanske varit svartsjuk eller vill ta tillbaka Kristoffer eller whatever. Liksom. Eller liksom, stämde allting som ni sa i den videon? Och i så fall, om det stämmer, hur fan kan ni sitta med varandra i en soffa idag? Bra, alltså, förlåt, och där lägger han in, där lägger Clue in känslor igen. Älskar det, gör lite känslor där, att ni ser själva vilken effekt det har på Julia. Hon börjar skratta som ett litet försvar mot den här seriositeten, den här, det allvarliga läget som liksom uppstår vid den frågan han ställer. Det är jättesnyggt. Det är jättebra. Jag är förvirrad bara, jag är jätteförvirrad kring allt det här. Jag förstår, och det är... Jag förstår det, men det är ju för att ingen har ju sett vad som har skett, alltså, helt bakom kulisserna. Och det är försvar. De kör ofta med det här, vad som sker bakom kulisserna. Det är ett försvar, för det kan du alltid gömma dig bakom. För ingen kan verifiera någonting, ingen kan säga någonting om det, för att ingen kan ta del av vad som har hänt. Så du kan alltid säga, ja, men det är ungefär som de religiösas gud. Så fort man inte har, God of the gaps brukar man säga, så fort du inte har någonting som du kan förklara, då sätter du bara in Gud i det. Här är hela tiden så att ni förstår inte publiken. Nej, men det sker bakom kulisserna. Klart. Färdigt. Skulle vi ta dig i den här intervjun så hade vi nog fått sitta tills imorgon kväll. Jag har till imorgon på mig alltså. Ja, men jag har inte det. Det där kan egentligen översättas till du får jättegärna berätta för mig. Ja, fast jag vill inte berätta för dig. Det är ungefär det. Jättesnyggt återigen av Clue. Jättefint. Så ska det vara. Alltså att Kristoffer... Någonting annat som Clue gör jättebra här. Tystnad. Tystnaden är ens vapen. När du intervjuar någon, vill du få dem att prata så håll käften. Det är det bästa. Det är liksom så här grundläggande i försäljningstaktik. Går man säljkurs så får man lära sig. Till exempel, jag var instruktör för boxit typ. Alltså... Ja, jag var instruktör för kickboxning när jag körde det, och sen så halkade jag in på lite mer motionsboxning om man säger så. Och då fick jag gå en utbildning i hur man skulle, när man skulle sälja gymkorten på stället. Och det var ju mycket det här, när de började säga någonting om att nej, men du vet, jag har inte tid. Eller sådär, ja, jag har inte riktigt tiden just nu. Så står man bara... Liksom... För där måste de fortsätta. Till slut, när de fortsätter, så inser de att det är svårt att motivera. För att alla har tid till att träna. På ett eller annat sätt. Hur halkar jag in på det här? Men ni fattar. Här gör Clue jättebra. För man märker att hon börjar skratta. För att liksom på något sätt lätta upp stämningen. Och sen så är han bara tyst och sitter sådär som han gör nu. Och bara, okej, okay, låt det komma. Det är bra. För har varit otrogen och så vidare och så vidare. Ja, alltså. Men att Linnea skulle ha slagit Chloe. Nej. Inte nu i efterhand när jag har fått höra allting ifrån dem. Liksom. Och,
där någonstans finns det egentligen inte så mycket att säga. För mig blir liksom inte deras personligheter eller liksom... Jag förändrar inte min syn på att de har agerat fullständigt fel. Det kan mycket väl vara så att Linnea aldrig har lagt en hand på henne. Vi har ju fullt med bevis att hon har stört sig på Chloe, vilket är otroligt konstigt. Det har vi massor med bevis på. Att hon har tyckt högst... att hon har ogillat henne högst... alltså väldigt, väldigt tydligt i Prince och sånt har man ju sett. Men... ja, till närmast att hon föraktar henne. Och det tycker jag är varningsklockor som fasiken på det. Det är ett jättekonstigt beteende som går åt det liksom psykotiska någonstans. Men att hon kanske aldrig har rört henne, det köper jag fullständigt faktiskt. Jag har ingen aning, men du vet ingen egentligen, mer än Linnea själv skulle jag säga. Och det var någonting annat jag skulle säga också. Man kommer ju av sig när man börjar spinna vidare. Jag tror inte de vet det. Ja, men det förändrar inte synen på liksom att det här är ett vansinnigt. För jag kan inte göra så här. Ja, men du... ja, så du ljög om att, att Linnea har slagit barnet. Ja, men då så. Förlåt, vänta. Vad sa du? Du ljög om att... alltså, att den tanken inte kommer sen. Att inte det följer liksom. Det är väldigt konstigt. Vad heter det? Linnea är där också. Får jag prata med Linnea en gång? Jag måste bara fråga dig, hur ställer du dig till alla anklagelser kring den här sekten? För det här har ju blivit asstort nu. Du är, att du är med i någon sekt och din familj är med i en sekt och, alltså, har du någon kommentar till det? Ja, sekten är absolut rakt av påhitt. Det finns för det första finns det inga bevis på att jag och min familj skulle vara med i någon sekt. Jag kan ta fram alla skolkataloger från hela min skolbakgrund. Det finns inga cowboyhattar och vad de försöker hitta på och lalla. Sen skulle jag gärna vilja ha namn på personer som påstår sig vara min vän och som har information om att vi är med i sekt. Så kan ju den personen kliva fram och berätta vart informationen kommer ifrån och vad hon har sett mig i en sekt och så vidare och så vidare. För det är rakt av bara påhitt. Och hur har du mått i allt det här då? Jag har försökt vara stark. Jag har mycket vänner och många runt mig som stöttar mig. Och, ja, jag försöker lägga mitt fokus på att vara stark för min familj. Det är också intressant. Jag pratade med Kristoffer innan och även han erkände... Det här med sekten vet jag inte vad jag ska tro. Jag har ingen aning. Jag har hela tiden trott att det faktiskt är ett liksom falskt spår någonstans. Sen vet jag att när jag var i Anjos studio så sa han någonting som jag tror han antydde någonting att du ska få se det här off-cam sen på telefonen så kommer du fatta vad vi menar. Och om det skulle om det var den här personen då, att han har någon konversation, det kanske är någon falsk, alltså någon som ljuger, jag har ingen aning. Jag vet inte vad det var, men det hade varit intressant att se. Så Anjo, show it to me. Det vore kul. Det var en låt som jag anspelade på det här med referensen bara... Skitsamma. Men jag tror inte på jag tror inte på släkten. Jag tror inte på sekten, ska jag säga. Att han har ljugit om att du ska ha slagit Chloe och sånt. Ja. Hur känns det för dig nu då när alltså hela svenska folket tror att du är en liksom barnmisshandlare och så vidare? Där tycker jag väl Chloe kanske uttrycker det lite för överdrivet. Jag tror inte att hela svenska folk, först och främst så är det extremt få, alla jag pratar med, om jag nämner att jag börjar med YouTube, vad är det du gör då? Ja, men just nu är det ett drama som jag bara halkar in på som ett experiment och se. Okej, vem är det? Krippa. What? Alltså jag har inte träffat någon som vet vem Krippa är. Ingen har träffat någon, allra minst Linnea då liksom. Det är ett gäng vet ju när man säger Jockey Boys så kan de så här litet svagt litet liksom så frö börja gro. Men nej, det är verkligen inte hela svenska folket, en minoritet ska jag säga. Och dessutom av dem så tror jag inte att alla ens där tror att Linnea är en kvinnomisshandlare. Så det tyckte jag var lite så här konstigt formulerat ska jag säga. Och att du också går tillbaka till en person som faktiskt anklagat dig för så hemska saker liksom. Det är alltså jag skulle vilja säga att det finns ju en viss procent som tror att jag skulle vara en barnmisshandlare.
Och det förstår jag för dem. De som har lite, alltså som kan tänka ett steg längre, de förstår ju att det är absolut inte skulle. Det där är ju också så jävla konstigt. Alltid, det har ju hon. Hon har ju blivit uppfostrad av Klippa liksom. De som kan tänka ett steg längre. Hur fan ska vi kunna tänka ett steg längre utan någon form av konkreta bevis? Om Klippa och Julia säger att hon har gjort någonting, är det inte ganska uppenbart att anta att det förmodligen är sant då? Även om det är fel. Det är klart man ska förhålla sig skeptisk. Det är liksom, mitt liv går ut på att förhålla mig skeptisk till påståenden. Men att anta och tro att det är en sak. Och att det inte går ut och ta allting som är vedertagen sanning. Liksom. Men jag, nej. Mycket märkligt. Skulle jag vara misshandlad så skulle jag ha suttit häktad eller ens gått på ett polisförhör. Är man skyldig till... Den är också jättekonstig. Hon menar att nej, jag sätter inte inne så jag kan inte vara en barnmisshandlare. Så alla de som, till exempel den här stackars människan som blev skjuten i Skärholmen när han skulle till badhuset, där har inte heller åkt fast en mördare. Blev inte han mördad då? För den mördaren är ju ingen mördare, för han sitter inte inne. Mycket konstigt. Mycket, mycket konstigt att man tänker i de banorna. Att så länge man inte är dömd för något så är man helt oskyldig. Alltså, nu pratar jag inte i hur rättssystemet ser på det, utan jag menar rent faktiskt. Det är jättekonstigt. Då sitter man ju, alltså, då har man i alla fall gått på ett polisförhör. Jag har inte varit på ett polisförhör. Men att jag gått... Jättemånga som har misshandlat barn som aldrig varit på ett polisförhör. Jättemånga. Alldeles för många. Tillbaka till honom. Ja, alltså hela tiden när han satt och gjorde de här videorna så visste jag ju att det inte stämde. Och då visste jag ju det innan jag gick tillbaka till honom också. Det var inte så att han kom till mig och bara, just jag har ljugit om det här. Alltså det visste jag ju när han släppte sina videos. Alltså fy fan, det här är så konstigt. Det är det här vi börjar komma in på en psykologi som är kuslig. Jag bara, du som tittar, tänk dig att din, om du har en käresta nu, tänk dig att hen... sitter och säger öppet på internet att du är en barnmisshandlare. Men vi säger att du aldrig har gjort det. Skulle du tycka att det känns okej eftersom du vet att hen ljuger? Det är ju bara... Ja, nej, men det är inte sant. Så att det är... Där är hon låst i en situation i sin hjärna som gör att hon är oförmögen att liksom se det absurda och det förbjudna i att sitta och säga sådana saker. Så det är ett val jag har fått göra. Och jag känner att... Ja, men det vet vi. Vi frågar varför du gör valet. Vi vet att det är ett val du har gjort. Alltså vi har varit igenom extremt mycket på väldigt, väldigt kort tid. Och det är Nu flyr hon ämnet. Nu hoppar vi helt. För att det gick inte att svara på. Det är ett val jag har gjort. Okej. Varför kastar du sten genom grannens hus? Det är ett val jag gjorde. Jag vill berätta om körsbärspajen som står i ugnen nu. Nej, men det är ett val jag gjorde. Det är ju det vi frågar, varför gjorde du det valet? Och hon har nog inget bra svar. Det hon svarade var att nej, men för jag visste att det var lögn. När han anklagade mig för att misshandla barnet så visste jag att det inte var sant. Därför var det inget problem för mig. Det är sjukt konstigt. Alltså, vi har varit med om... Mer saker än vad vissa som har varit gifta i flera år har varit, alltså på väldigt, väldigt kort tid. Så att, ja. Så att när man har varit med om mycket, då är det okej att anklaga varandra. Så länge man har varit med om väldigt, väldigt mycket, då kan man anklaga varandra för barnmisshandel. Då är det egentligen inget problem att man gör det, för att vi har varit med om så otroligt mycket. I min värld så är det precis tvärtom. Jag och min sambo har varit med om otroligt mycket, och det har vi verkligen. Jag skulle aldrig anklaga henne falskt för barnmisshandel, fastän vi har varit med om jättemycket. Och jag tror så här, även om jag skulle aldrig anklaga någon så falskt, så skulle jag ju än mindre göra det om det är någon som jag har gått igenom väldigt mycket ihop med. Det gäller att liksom jobba på relationen och bara, ja, men jobba med varandra och sen försöka bygga det därifrån. Men ja, det kom inget svar, så kan vi väl säga. Däremot måste jag säga så här, hon är väldigt, det här är första gången jag ser Linnea lite mogen
på ett sätt. Och nu vet jag att det är flera som säger, tycker att hon är mogen. Jag menar jämförelsevis med hur hon har varit tidigare. Så ja, det finns en mycket... Jag ser henne på riktigt nu, det säger jag fortfarande, och folk gillar inte att jag pratar om hennes ålder. Och jag säger ingenting om deras åldersskillnad. Jag menar den mentala ålder som... Eller så här, den ålder som jag uppfattar henne som mentalt har varit väldigt låg. Alltså runt 12-13 i vissa sammanhang. Och det är min subjektiva åsikt. Min subjektiva uppfattning. Det är inget jag säger är sant på något sätt. Men jag, det är så jag känner. Här tycker jag att hon verkar äldre i just den situationen som precis var. Det är väldigt många som undrar. Har du falskt anklagat Kristoffer för misshandel? Bra fråga. Rak fråga. Och han säger det sakta och tydligt. Mycket bra. När man ställer en sån fråga väldigt lugnt så här, så är det väldigt svårt för motparten att fly. Om du har väldigt hög energi, så du säger, men har du, gör du om det här nu? Säg om du gör om det här. Så är det bara så, ja, men alltså, fast, alltså, folk sa så här, då är det lätt att spinna vidare i exakt samma energi. Om det är en hög energi kan du spinna vidare och sen prata om något helt annat. Politiker gör det här konstant. Här är det tuffare att komma undan. Nu ska det bli kul att se hur hon kommer undan här. Alltså det där kommer vi gå ut och prata om längre fram. Okej. Med andra ord, frågan var så jävla tydlig så att jag säger att vi kommer att ta det sen. Också ett politikersvar, tydligt. Var det fel att han blev skjuten, Mikael, där? Har ni något ansvar på något sätt? Det där har vi tillsatt en utredning, en opartisk. Och, jo, men alltså, var det fel? Ja, som sagt, vi har tillsatt en grupp som sitter och diskuterar detta just nu om det var fel. Expressen, har du någonting? Typ så. Men han har aldrig någonsin slagit mig med någon knytnäve och sådär, så att det behöver liksom inte... Nej, men där har hon svarat på det. Det var ju väldigt lättläst. Det är ju så. Förmodligen har de pucklat på varandra, men de har liksom inte suttit och bam, så. Ungefär så. Utan det har varit att de har varit väldigt stökiga. Håll tag i armled, puttat. Den typen av liksom våldsamheter där någonstans båda har varit en del utav det. Tror jag. Kommentar. Så vad är det som har hänt då? Vi är väldigt bra igen. Jag älskar det där korta. När någon spinner iväg på väldigt långa förklaringar och sen att ställa en väldigt lång fråga igen där, då får den betänketiden, får sansa sig. Här bara, så vad är det som har hänt då? Där ser du. Hon spricker direkt upp till ett sånt här. Det där är ett tecken på extrem osäkerhet där hon tittar åt ett annat håll, söker medhåll, söker stöd. Det är det vi kommer att gå ut med längre fram, det kommer vi inte prata. Jag tror... Och sen får hon inget medhåll och då flyr hon igen och säger, Gud gjorde det. Alltså, det här kommer vi prata om sen. För deras Gud är ju antingen det här hänt bakom kulisserna eller vi kommer prata om det sen. Det är deras, det var Gud som gjorde det. Han har sagt samma sak. Här har vi honom. Legenden. Man ska kolla på allting som har hänt. Allt när man har suttit i till exempel Anjos studio. Jag har ju själv suttit där. Och anledningen till att man hamnar där är ju att man hela tiden får påtryckningar ifrån andra. Nej, anledningen till att du hamnar där är för att du väljer att gå dit. Jag hamnade i Anjos studio också. Det skedde på grund av att jag satte mig i bilen och tryckte på gaspedalen, växlade lite och så styrde jag mot Norrköping och kontaktade Anjo och sen så släppte han in mig och sen gick jag upp dit och sen riggade vi upp kameror och allting och sen hade jag förbestämda frågor. Det var högst mitt beslut, det var Krippas beslut också till 110%. Det finns kreatörer som säger att det här måste ut, du måste göra det här. Sen när man har... Hade du inte ett starkt psyke? Jag har ett väldigt, väldigt bra psyke. Gjort det, så blir det att när man har gått därifrån så tänker man, vad fan, det här var ju fel. Men man vågar inte heller just då när i striden sätta där allting är på gång. Man vågar liksom inte tänka att fan, jag kanske skulle sagt så här istället. Och sen så körde den här manipulationsförfrågan på en annan, till exempel Julia sätter sig i Anjos studio. Manipulationsförfrågan? Fan, han kan ju mer än mig om det här med trolleri och sånt. Tjena, Sixten. Jag har en manipulationsförfråga till dig. Skulle du... Jo,
på grund av att hon får påtryckning. Och gör du inte det här så är du full cancel. Du måste gå ut med allting. Sen går hon och eldar på. För att man vill skydda sig själv. Man vill liksom kanske... Man vill egentligen säga något annat, men man vet att man inte kan göra det. För jag har ett väldigt, väldigt bra psyke. Gör man det så blir man själv uttänkt. Och det är det som har skett. Och det är det som har skett att jag... Är det Piff och Puff som är i farten nu igen? Vad gulligt ändå. Återigen, här börjar de komma in i det här rantandet. Här har de ju gaddat ihop sig så pass mycket och vuxit i sin flock att... Som sagt, det var det här jag sa att vi skulle komma till och nu är vi här. Där Jocke är den här övermänskliga figuren som kan cancella dem så. Samtidigt som Kristoffer har ett otroligt starkt psyke. Och ingen kan komma åt honom. Ingen. Men Jocke kan det ibland. Så när det är lämpligt. Jag kom ut ifrån häktet. Nej, gud vad barnslig jag är. Den sätter min fjantiga hjärna igång. Jag kom ut, tänkte att han kom ut ur garderoben. Gud vad barnsligt. Men det var väl roligt i mitt huvud. Jag visste inte hur min och Linneas relation skulle se ut. Liksom vi började prata lite igen. Den är så jävla skön. Jag kan berätta en historia. Och det här är helt sant. Jag levde med en tjej innan och det blev lite värre och värre. Vi hade en relation som var ganska... den blev sämre och sämre, ska jag säga. Det gick till den nivån att vi var lite fysiska mot varandra. Och det var exakt i den formen att hon tyckte att jag gick henne på nerverna med mina val som var... jag vet inte. Det var konstigt i alla fall. Och det var liksom, du vet, till slut att hon ställde sig för dörren och jag fick inte gå ut. Och jag stod 10 gånger och sa, jag kommer att flytta på dig om du inte flyttar på dig. Jag ska härifrån, nu. Och till slut så fick jag ta tag i henne, handgripligen, och flytta henne och gå därifrån. Varpå givetvis hon ställer sig, slänger sig ner på marken och skriker högt. Liksom, misshandel, misshandel, du vet, en sån grej. En kväll så har jag en vän över och det blir en sån situation- där jag inte får gå ut ur köket. Så jag bara tar tag i henne, flyttar henne. Hon kastar sig iväg och börjar skrika. Det slutar med att hon ringer polisen. Jag åker in på häktet. Och vi hade ju festat som fan. Liksom. Så jag fick sova över i fyllecellen. Det här var ungefär, det var väl typ exakt det som hände. Krippa kan jag tänka mig. Och nu sitter han och säger... När jag kom ut så visste inte jag hur min och Linneas relation skulle vara. Om jag kan förklara för er hur fruktansvärt jobbigt det var när jag morgonen därpå lämnade polisstationen, fick gå förbi alla de här vuxna människorna som med all rätt misstänkte att jag var en kvinnomisshandlare. Om ni kan förstå hur förnedrande det var för mig. Alltså det var... Jag har varit med om jävligt mycket sjuk. Jag skulle säga bland det värsta. Och det var väl bland det värsta någonstans då. Men i förnedring så var det bland det värsta. Att folk tror att jag skulle vara ett sånt svin. Alltså, det var fruktansvärt. Och en av konstaplarna. Och jag skyller inte på honom. Med all rätt. För jag är lika fientligt inställd mot folk som misshandlar kvinnor. Eller misshandlar någon egentligen, ska jag säga. Jag avskyr våld så. När det inte är i ringen, då är det ganska roligt. Och han sa till mig, riktat finger och sa, vi har koll på dig. Och där var det bara så att, fy fan, jag fick bita, jag ville bara skrika någonting åt honom. För att det var så förnedrande. Men jag förstår honom. Han gillar inte sådana som han trodde att jag var. Vad jag vill komma till var att jag visste exakt hur vår relation skulle se ut. I samma stund som polisen kom till lägenheten. We're done with. Och jag är ingen person som bråkar om någonting. Vad jag gjorde var att jag gick direkt hem. Jag bodde ganska nära polisstationen. Jag gick direkt hem. Hon grät. Hon hade ringt och berättat sanningen att jag inte hade gjort något. Att det inte var någon misshandel. Så det var därför hon släppte mig på morgonen. Jag sa bara till henne. Jag vill inte prata. Hon for efter och grät och grät och grät. Och jag sa jag vill inte prata. Vi är över. Det är klart. Det är slut. Jag vill inte ha någonting med dig att göra mer. Sen lämnade jag lägenheten. Och jag tror att jag åkte
Nej, just det, jag hade bilen där. Så jag tömde på de grejer jag fick liksom plats med i bilen. Sen lämnade jag allting. Hörde inte liksom av mig mer. Krävde inte pengar för någonting. Hon fick ta allt vi hade. Jag vill inte ha det. Jag vill liksom inte ta i sånt. Så att när hon säger att, när hon sitter och säger att hon inte vet hur relationen ska vara därefter, så blir jag väldigt, jag tycker det är besynnerligt, väldigt märkligt. För jag vet, jag visste exakt hur situationen skulle vara, eller förhållandet skulle vara. Det är klart. Efter det har varit ett fullt krig, du släppte en video, jag satte mig i Anjos studio. Och du hade ditt lag som jag berättade innan, jag hade mitt lag. Och det var så här att du måste svara på det här, hon har lagt ut det här om dig. Går inte du, du kommer förlora allting. Och då blir det så här i slutändan, fuck, jag måste rädda mig själv. Sen sitter man där, är mitt uppe i allting. Man blir hjärntvättad. Och det var det vi menade med, att när vi sa att Liam M hade sålt sin själ. Ja. Och det var ingenting emot honom, utan det är bara så spelet fungerar. Ja. Om man ska nu se det som ett spel. Så att det liksom... Okej, men där har vi det svart på vitt nu. Att det blev ju inte så som de sa. Så att de har ju fel där. Som när jag satt i Anjos studio, så eftersom Linnea då hade släppt sin video, så var det så här att, ja men vad fan, kan hon säga saker som inte stämmer, då kan jag också göra det. Så att det var också ett tecken på ett otroligt omoget beteende. Därför att om jag hade hamnat i den situationen, nu refererar jag hela tiden till mig själv, om jag, och jag tror att alla ni förstår vad jag menar. Jag kan istället byta ut emot varje sund person någonstans. Hade jag hört att någon gick ut med sådana otroliga lögner, jag hade absolut, om jag var en offentlig person, så hade jag liksom bemött dem, definitivt försökt bemöta, men jag hade inte ljugit tillbaka. Om, och det här är så sjukt, för han rättfärdigar att han anklagar en ung kvinna som barnmisshandlare med att, ja men hon sa ju så till mig. Alltså det är på riktigt, på en nivå som är så låg att, ja men det var hon som började. Det håller jag på att traggla med mina barn om hela tiden. När de säger att, ja men han gjorde ju så. Så jag säger alltid, ja men om någon går och kastar en sten genom grannens fönster, betyder det att det är bra? Att du måste göra samma sak då? Är det okej för dig att göra samma sak? Nej, men då så. Killen är 35 bast. Hon började ljuga om mig, så jag sa att hon var barnmisshandlare. Man ville rädda sig själv, för jag vill inte heller se dålig ut. Och sen... Jag har ett väldigt, väldigt bra psyke. Alltså det är... Man räddar inte sig själv genom att ljuga om andra så pass mycket. Gott folk. Lyssna på vad han säger nu, hur långt han är villig att gå och långt han och hon är villiga att ljuga. Finns det någon anledning att vi skulle tro på dem nu? Överhuvudtaget, trovärdigheten är ju för fan genom marken till någon annan planet. Det finns ju inte kvar. Och sen när Julia satt i studion, så var jag ändå att tänka på att vi hade gått ifrån varandra, hon kände sig sviken, och här fanns det liksom en slags comeback på att liksom, oh, vad bra, nu kan jag förklara liksom hur läget såg ut från mitt perspektiv. Fast man, det var Krippa, ni måste ändå förstå att folk blir liksom förvirrade när du säger att Linnea är den här hemska personen som hon då är, att hon ska ha slagit barn och slagit dig och spott. Och här vet jag redan nu, han säger alltid och sen så kommer han inte svara på det. Utan han kommer att prata om något helt annat. Men nu ställer han återigen, verkar det som. Nu har jag inte hört hela frågan. Det måste bli han börjar med att du måste förstå att folk virrar när ni anklagar henne för att vara den hemska personen som slår barn. Att det är ansikt allting och lalalala. Och sen så kommer Julia ut och säger att hon har slagit Chloe och filmar en film på Chloe och allting som sen kommer på Anjos kanal och sånt där. Sen går du tillbaka till Linnea och sen så blir Julia kompis med Linnea. Det ser ju väldigt konstigt ut utåt. Det måste ni någonstans förstå. Och jag pausar, för jag vill inte ens höra svaret. För jag tycker det är en väldigt konkret ställd fråga. Och nu ska vi börja prata om receptet till muffins. Nu kör vi 1, 2, 3. Jag kan inte trycka på knappen. Det är det jag menar. Det är anledningen till att det har blivit så här i programmet. Alltså, slutsatsen är att det finns kreatörer som har styrt oss. Nej! Oh.
kan inte komma till kreatör. Kreatörer. Svaret är allt. Det är Gud. The creator. Det är svaret på allt. Så fort man får en fråga där det inte går att komma undan. Så fort Krippa eller Linnea är trängd i ett hörn där det inte finns. Det finns bara ett rakt svar. Ja, du har rätt. Det var ju fan sinnessjukt gjort. Jag var dum i huvudet. Och den här mannen som är den enda som erkänner sina fel och brister, säger han själv, som aldrig någonsin har gjort det. Till och med nu när det kommer rätt i ansiktet på honom, där han inte kan fly, så börjar han stamma. Kreatörer är skyldiga. Så, bakgrunden, det är så det ser ut. Liksom. Det finns en kreatör. Ja, det finns en kreatör. Antingen... Vem är det som har stört er? Det kan alla lista ut. Jag kan säga det rakt ut. Och det är min storebrorsa. Det är han som har styrt det här. Det är han som säger vad man ska lägga ut, hur man ska forma det för att man ska få finnas kvar på sociala medier. Jag har ett väldigt, väldigt bra psyke. Man har ingen chans. Liksom, det är den här, gå ut och gör det här nu, annars är allting borta. Sen man sitter där och sen har producerat den här videon så finns den redan på internet för resten av livet. Och då spelar det ingen roll hur många gånger man går ut och försöker säga, men jag menar inte det då. Men du har redan suttit i Anjos studio. Så var det också när Linnea gick ut på sin video. Den fastnade på internet och får många hänvisa till att jag ska... Karn är 35 år, har hållit på med YouTube sedan 2017. Verkar vara så pass begåvad att han vet om man öppnar en dörr själv. Och kanske får hjälp ibland, jag vet inte. Men, och så sitter han och är upprörd, chockat upprörd över att när han sitter och säger och ljuger om en sak, ja då ligger det kvar på internet, så spelar det ingen roll vad jag säger sen. Det är ju för fan helt sjukt ju, och det är tjockigt fel, för han skapar YouTube, han skapar den här världen. Typ. Allting sånt där, det var likadant när Julia satt i Anjos studio. Ja. Allting finns ju redan inspelat. Och ja. det som vi vill komma fram till är att alla vi ångrar att vi har baktalat varandra på det sättet. Ja, det var väl det bästa han har sagt någonsin. Kan man inte bara säga det då? Ja, vi ångrar varandra att vi har baktalat varandra så här. Vi är ju helt dumma i huvudet. Ska vi ta en grogg, hörni? Alltså, vi kumbaya liksom. We shall overcome. Vi sjunger ihop. Håller varandras händer och sen så... Det hade jag respekterat. Men får jag bara fråga, jag fattar inte på vilket sätt han har styrt er. Hur skulle han tjäna på att ni liksom attackerar varandra? Vad tjänar han? Återigen, jättebra fråga. På det. Jag vill flika in här. Ja. Int till exempel som man har skickat till den här kreatören har ju kommit till Anja så att Anja har gjort videos. Ja. Ja. Så att han har skickat bevis och bevis har visats upp. Och på så sätt styr han... Ja, men det köper jag på ett sätt. Han kan styra kan han aldrig göra ändå, så det är inte svar på frågan. Men absolut, han kan sätta er i skiten genom att lämna ut prints. Det vet väl varenda jävel, det är därför vi tycker att ni sitter i skiten. Så att prints som han har skickat i förtroende har kommit oavsett. Den här filmen på min och Kristoffers gemensamma dotter... har ju inte kommit till Anjo personligen. Nej, för den har ju kommit ifrån en viss kreatör för att dra igång någonting. Och anledningen till att den här... Kan de inte sluta? Det är lite barnsligt att de säger en viss kreatör när de har suttit och sagt. Är det att de försöker undvika förtal? Om det är det, då är det ju riktigt komiskt. Hörrni, vi refererar några gånger till honom som Jocke och sen säger vi att alla kan räkna ut vem. Och sen säger vi nog kreatör från och med nu så att vi inte åker dit för förtal. Jag behöver en trillgrogg, hör du. Kreatören har ju då gått in och lagt sig i från första början. Och nu vill rädda sitt eget skinn för att inte framstå som... Lagt sig i. Han försökte göra allting för att rädda dig, Krippa. När du var helt ute och cyklade. Därför så väljer han vilka personer som han ska styra och sen så ska det bara bli så. Så blir det inte så som han vill att det ska bli, då är det kört. Och sen... Okej. Alltså det är så, förstår ni vad jag menar nu med det här? Att de har pratat ihop sig och gjort honom så stor, så för dem så är det nästan sant. Att han är så mäktig att han kan göra vad han vill. Alltså om han var så mäktig på riktigt, då hade han ju tagit bort alla dem redan. Varför skulle han inte göra det? Och sen vrids och vänds på allting.
och printscreen alltså de modifieras och liksom gå ut och säg det här, ja men du kan säga det, det är lugnt. Så det har blivit att vi har blivit vända mot varandra. Och modifieras genom att säga du måste processera det här. Då har det varit det från första början, från att det var därför jag alltid kommer tillbaka till det här, att det fanns videos, 6 stycken som producerades innan jag kom ut på Anjos kanal med information som också kom ifrån en viss kreatör. När jag kom ut så fanns det 2 stycken läger. Linnea hade sitt läger, jag hade mitt läger, och det var fullt krig på internet, och det har fortfarande inte lagt sig, för det är fortfarande uppdelat på internet. Även fast vi har valt att gå vidare så fortsätter dessa kreatörer att lyfta det. Vet varför? För att det de har gått ut med är felaktig information. Människor skulle inte lagt sig i den här situationen från början. Man skulle låtit... Här är han ju väldigt, väldigt upprörd över att det är flera. Alltså egentligen är det bara så här. Det är väldigt många som kommer med, som lyfter upp, lyfter fram det uppenbara, som lyfter fram och sprider vidare bevis. Det är det han är arg för. Det går inte att säga att folk skulle inte ha lagt sig i. För om de hade haft bevis för motsatsen så spelar det ingen roll hur många som lägger sig i. Och dessutom hade alla sunda människor vänt på en 5-öring. Så även jag. Hade jag fått höra att Anjo, allting han har gått ut med, det är bara uppdiktat eller så. Jag sa det i min tidigare reaktionsvideo också. Det är så uppenbart. De är så inne på konspirationsteorier nu så att det är helt sjukt. Allting lägga sig. När jag kom ut så hade jag och Linnea kunnat diskutera det här mellan varandra. Istället togs det här på internet, vilket har skapat ett av Sveriges absolut största drama. Men i slutändan, vem är det som har drabbats av det här? Jo, min dotter. Och nu sitter... Där lyfter hon också fram. Ja, jag tycker... Det har ju inte riktigt med det att göra, det som vi pratar om nu. Alltså ert vuxenagerande pratar vi bara om, varför ni har gjort det här. Och det är ju det som har drabbat er dotter, faktiskt. Joakim Lundell och pratar om att hon då ska bli LVU-placerad, att man ska ringa socialen, när han själv hela tiden hänvisar till vilken tragisk bakgrund han har haft som barn då har blivit. Ja, men han vill ju inte att hon ska få en tragisk barndom. Placerad. Nu vill han att det ska ändra min dotter bara för att det ska vara som en hämnd, en comeback. Jocke har själv skrivit att han vill se blod flöda. Och det här... Om någon kan ta fram det citatet så jag litar inte dyft på det, att han vill se blod flöda. Om det är så att han har skrivit det, om någon kan ta fram det, så ändrar jag mig direkt. Men jag tror inte för ett ögonblick på det. Plattformen är inte, alltså det, YouTube ska vara en rolig plattform när man producerar videos. Det ska inte vara ett sånt här klimat. Jag ångrar mycket av det som jag har sagt på internet. Det finns... Där kommer man på sig själv. YouTube ska vara en rolig plats. Man ska så hör man bara i bakgrunden så här liksom... Eva, din jävla hora, eller vad det var han sa. Du vet, det var ju inte bara ett, det var ju flera citat som har kommit fram. Och gå in och läs på hans kommentarer hur han skriver till folk som ställer helt normala frågor också. Det är inte bara de som är otrevliga. Saker han svarar alla likadant. Jag kom på sig själv. Jag har sagt som inte sant. Linnea har sagt saker som inte sant. Julia har sagt saker som inte sant. Nu är det mellan er och ingen har ljugit. Fast alla har sagt saker som inte är sant. Jag älskar den logiken. Oss tre. Att få en så säker vardag och få en så trygg punkt som möjligt för våra gemensamma dotter och Linnea finns och hjälper till. Och liksom, vi vill lägga locket på och gå vidare. Människor måste också acceptera det. Ja. Mm. Och jag vill också nämna att det som jag gick ut med på min story om Julia, alltså det är ju gamla saker som hon har gjort och agerat i affekt när vi... Det är så himla roligt det här med att det är gammalt när hela dramat har varit igång knappt 4 månader nu. Så är det gammalt. Jag har ju inte haft sveket mot henne då. Och sen hade du ju din situation också. Så där med ditt äck. Så att det där ber jag om ursäkt offentligt till Julia. Jag har bett om ursäkt personligen också. Ja. Och det var fel. För vad ber de om ursäkt för att det är lagade? Jag ber om ursäkt till Julia för att jag tog upp någonting gammalt som inte ska ältas. När jag fick höra det här samtalet om sekten så blev jag arg på Julia för att hur man kan liksom sitta och påstå en sån sak utan belägg. Men det är ju ett gammalt samtal och informationen har ju kommit ifrån någon. Det är det som är konstigt. Återigen, jag började berätta att det är konstigt vilken ordning man anklagar varandra för fruktansvärda saker är väldigt viktigt i deras värld. Och nu är det hur gammalt det här är.
som också är viktigt, vilket är jättekonstigt hur de bara återigen är som de här, vad sa jag i början, geléklumpar med superstuds som bara boink boink boff så här liksom. Det var fel av mig. Finns inga regler liksom. Att ta upp på sociala medier gamla saker om jul liksom, som hon har gjort i affekt för att jag och Kristoffer svek henne liksom. Oh. Så det var fel av mig. Och det är också ett tydligt bevis på att det finns olika personer som försöker vända oss emot. Så fort vi kom på god fot och god ton med varandra, då helt plötsligt ska man sätta och lägga ut någonting gammalt som ger oss henne i dålig dag och framför mig liksom. Oh. Så det börjar jag med sex, alltså Julia. Okej, men en fråga till dig då, Julia. Jag tror det är väldigt många som undrar, hur kommer det sig att du och Linnea alltså, nu är vänner med varandra med tanke på att du tidigare hängt ut och anklagat henne för att hon ska ha slagit din dotter? Gör bra fråga. Du om det, eller accepterar du nu att liksom Linnea får vara med din dotter trots att hon har slagit henne då? Nej, alltså det är ju en lögn. Okej. Okay. Inte som jag hittar på själv. Utan som har blivit av hur min dotter agerade efter att Kristoffer blev häktad. Och har väl lite att göra med vad faktiskt din dåvarande pojkvän, ja, för ni blev ju lite ihop där. Men det Krippa har gått ut och sagt själv också. Det är ju han som har ljugit om det. Vad som sades ifrån hennes håll liksom. Men vi lägger ansvaret bara på Chloe. För hon kan inte försvara sig. I efterhand så har jag pratat med Kristoffer. Kristoffer har erkänt för mig att det var lögn. Hur fan kan man ta en sån sak lättvindigt? Och så vidare. Och jag förstår att folk blir förvirrade. Det förstår jag. Förvirrade? Ja, där. Här har vi också en liten psykologisk aspekt som är så himla roligt. Kan man spola tillbaka? Bara pyttelite. Ja, det kan man. Titta. Blir förvirrade. Folk blir förvirrade. Det förstår jag. Folk blir förvirrade. Alltså så här. Det förstår jag verkligen, säger hon och skrattar. Det förstår jag verkligen. Och det där är en typisk sån där grej man gör när man försöker. Hon inser själv hur absurt det är. Då vill man liksom ansluta sig till åhörarna genom att förstår jag verkligen. Så det, man hoppar till deras sida och bara, gud vad sjukt det där är. Jag fast vänta, det är du som sitter och säger det. Så att den är så. Det är också så otroligt uppenbart. Liksom. Men nu i efterhand så har jag pratat med Kristoffer. Kristoffer har erkänt för mig att det var lögn. Och där inser hon att shit, det är ju jätterörigt det här. Nu har han erkänt för mig att det är en lögn. Det hjälper mig inte. Och då måste hon säga att jag förstår att folk blir förvirrade. Och så ställer jag mig på deras sida. Och det tycker jag med. Och så vidare. Och jag förstår att folk blir förvirrade. Det förstår jag verkligen. Men vi fick nog och la ner stridsyxan emot varann. Och ja. Vi har även varit vänner innan. Mm. Så att det är liksom. Men varför gör de det? För det är en väldigt stark anklagelse liksom. Mm. För att jag, efter att Kristoffer blev släppt ifrån häktet, så berättade han för mig att det var så. Men sen kom ju han fram sen, det smög fram sen att han ljög om det. Och hur känner du kring det, Linnea? Att liksom de som kollar på YouTube, liksom publiken, tror att du är en barnmisshandlare liksom? Alltså jag tror att de flesta alltså kan förstå att det liksom inte stämmer och alltså rent logiskt sett, men sen också om man tänker logik, då hade jag. Ställer han inte samma fråga igen nu? Känns det som. Jag har ju suttit häktad eller haft ett straff eller varit dömd för någonting. Jag har liksom inte ens varit på ett polisförhör. Och jag kan väl tänka, alltså i kärlek och krig är allting tillåtet, så att, jag kan väl tänka mig att Kristoffer. Wow! Den är mycket varningsklockor på. I kärlek och krig är allting tillåtet. Och var sårad och arg och då vill man väl säga det värsta om den andra. Så. Där beskriver hon en person som jag inte riktigt kan relatera till. Alltså, ja, jo, det är klart att man kan säga dumma saker till varandra. Men alltså, det på den här nivån. Det är som att hon tycker att nivån är rimlig. Det är det som är så sjukt. Hon sitter helt avslappnat och bara. I kärlek och krig är allting tillåtet. Och det är klart att om man är arg på någon så säger man, då vill man säga det värsta. Självklart.
Nej, inte riktigt på den här nivån. Va? Sånt gör man väl, skulle jag väl tro, privat. Bara det att det här har blivit så pass stort. Alltså, det har blivit så överdrivet. Och det är klart att det... Nej, inte dugg överdrivet. Inte dugg överdrivet. Det har ju fullständigt rimliga proportioner med tanke på hur otroligt urbota korkat man har agerat. Fel. Men hur kommer det sig att du kan förlåta Julia för den starka händelsen liksom? Alltså, allting har egentligen varit fel från start mellan mig och Julia. Alltså, vi var ju vänner och jag gjorde ju fel mot henne. Alltså, vi har ju förlåtit varandra för olika saker. Och jag tror att det startade oss båda två att kunna gå vidare från det här och sen också se till Chloes bästa. För att hon mår ju inte bra av att det ska konstant vara bråk liksom. Men kan du någonstans, Julia, förstå kritiken du får från folk när folk nu tror att du har släppt iväg din dotter till en person som du tidigare sagt slår din dotter liksom? Absolut. Absolut så förstår jag hur de tänker. Men nu så hoppas jag att man kan förstå att situationen ser helt annorlunda ut bakom kulisserna. Och att... Men ni återkommer hela tiden till att det ser, hur det ser ut bakom kulisserna. Vad är det som händer bakom kulisserna? Kan ni gå in djupare på det? Vad är det som händer bakom kulisserna? Vad är det som har gjort så att det har liksom lett fram till allt det här? Kommer inte kunna gå in på det. Det är väl egentligen saker och ting som vi kanske inte... Blick för medhåll. Hjälp mig. Jag sitter fast. För de ifrågasätter min gud just nu. Vill prata om på sociala medier för att det just sker bakom kulisserna. Det här är ju någonting som vi vill sköta som vuxna personer. Mm. Så jag vet inte hur du ser på det. Men Klo, vad menar du med bakom kulisserna? Det var ju Julia som sa det. Nej, men ni återkommer hela tiden till att det sker saker bakom kulisserna. Jag är nyfiken för som sagt, det känns ju lite grann som att ni ser det här som någon dokusåpa, någon film eller något, för att det är väldigt starkt. Jävla bra sagt. Jag gillar det. Det verkar som att ni ser det här som en dokusåpa, att det är någon form av film. Liksom. Anklagelser ni gör mot varandra med liksom misshandel och barnmisshandel och så vidare. Ingen av oss, enligt mig i alla fall, ser det som någon dokusåpa. Det här är ju jätte allvarligt och... Det är därför vi vill lägga locket på. Det som har hänt är fruktansvärt. Det är ingen PR, det är ingen dokusåpa, ingenting sånt. Utan vi vill lägga locket på därför att det som har hänt är det har blivit för stort. Ingen av oss när vi gick ut med någonting trodde att det här skulle bli så här pass stort. Alltså, hade någon ringt mig för ett år sedan och sagt att det här kommer hända. Alltså, jag hade bara skrattat. Ja, säkert. Alltså, jag tror att folk förstår hur liksom, stort det här är och hur många som är involverade utan att... Liksom, har man koll på vad som händer? Ja, exakt. Alltså det har blivit extremt stort. Okej, Julia, jag måste fråga dig en väldigt, väldigt allvarlig fråga. Ja. Är videon på Chloe manipulerad? Hur menar du? Med vad hon säger? Har du fått henne att säga de här grejerna liksom... Kanske omedvetet, men alltså, har du liksom hjälpt på något sätt? Liksom, är den manipulerad eller är den bara helt random? Hon bara kom och sa de här grejerna, du tryckte upp mobilen fort som fan. Liksom. Det är helt random, men jag vet inte vart det kommer ifrån. Det där måste jag också säga. Jag vet att det var någon som var inne och skrev det också, vilket jag höll med om fullständigt. Jag var till och med skeptisk när Anjo la ut det. Jag är det fortfarande. Jag tycker inte att det är... Alltså vad ett barn säger sådär. Det har visat sig gång på gång i rättegångar. Det finns speciella psykologer, speciella förhörare som har väldigt bra gedigen utbildning för att förhöra barn. Därför att det är ett jävla gissel. Det är ett nystan av... Det är så jäkla rörigt. Du vet varken ut eller in vad som är sant eller inte och... saker påverkar under tidens gång, vilket gör det ännu rörigare. Det är otroligt svårt att prata med barn. Såna här saker säger de. De tenderar ju också att
se saker. Till exempel då, har de en förälder som tror på spöken, så kommer ju, det har man ju sett studier på till och med, det är ju de föräldrar som tror på spöken, det är de barnen som ser spöken mest. Därför att de vill tillfredsställa sina, och sen så blir ju det en jättestor grej, för barn ljuger inte, heter det. Vilket är precis tvärtom. Barnen ljuger som in i helvete. Jag är djupt skeptisk till det uttalandet och tycker inte att det är någonting man borde ha gått ut med överhuvudtaget egentligen. Eller gjort en stor grej av. Nej. För jag tycker det är så konstigt bara att hon, alltså Chloe säger de här sakerna till dig som sen Anjo kunde spela upp på sin kanal. Men alla andra klipp som man hör med Chloe så säger hon alltid oh, jag älskar Linnea, jag saknar Linnea, eller Nia kanske hon kallar henne. Och det är därför det inte liksom går ihop, tror jag, för väldigt många följare, att det är så här, när hon är hos dig säger hon en sak, men när hon är i andra vloggar hos andra personer säger hon en annan sak. Och det är därför jag undrar lite grann om du liksom manipulerat fram det svaret på något sätt. Jag tror så här, att barn känner av energi och hur en person mår. Mm. De går väldigt mycket efter vad ens föräldrar känner. Mm. Och jag tror att hon har känt min negativa energi mot Linnea förut. Helt korrekt analys av Julia. Liksom. Och har väl sagt saker. För hon har ju då sagt liksom, att Linnea är dum. Och så har jag sagt nej, det är hon inte. Mm. Hon, eller att hon har tolkat det fel när jag har sagt, när hon har frågat sig, älskar du Linnea? För det säger hon ju också väldigt ofta. Mm. Och jag säger nej, det har jag väl inte gjort. Så. Och då, jag vet inte hur det har kommit så. Jag kan inte stå för vad, alltså jag kan inte säga varför Chloe har sagt så. Okej. Jag tänker på en annan sak också. Du satt ju på Anjos kanal och verkligen försökte få Krippa friad från, alltså att folk skulle tro att han var någon form av kvinnomisshandlare. Och i den videon så säger du också att han aldrig någonsin har rört dig. Men jag har fått höra från källor nära dig att det är lugn, att Krippa har varit fysisk mot dig också. Kristoffer har aldrig varit fysisk. Det stämmer inte. Nej. Julia. Ja. Varför har du valt att ta allt det här offentligt och göra en sån stor grej av det och liksom, skicka grejer till Anjo och Jocke och så vidare istället för att ta det privat? Mycket av det jag skickade trodde jag skulle vara privat. Mellan mig och till exempel Jocke. Mm. Mycket av det skickades till Anjo och Anjo gjorde. Det skulle vara väldigt intressant att höra deras sida av storyn. Men såklart, de är med i den stora mystiska konspirationen, så de kommer inte säga sanningen. Jag tror faktiskt inte att det riktigt var så. Hon var ju väldigt arg på Krippa och Linnea. Så jag tror det var i syfte att skada. Det är min uppfattning, det är min tro. Det behöver inte alls vara sant, men jag tror... Det är offentligt. Okej. Okay. Och sen så bara blir det så för stort liksom. Det... Ja. En annan sak jag tänker på. Liam M sa ju att du och din mamma hade anmält honom. Stämmer det? Anmält Liam M? Ja, för att han nämnde din dotter. Nej. Han sa det i sin senaste video att du och din mamma har anmält honom. Nej, det har vi inte gjort. Okej. Okay. Där blir man ju nyfiken också. På om Liam... Om det är på riktigt eller inte. Ska vi ringa Liam och fråga honom? Det borde vi göra. Ja, vi måste åka nu. Och jobba. Okej. All right. Det var det. Ja, jag vet inte. Det blev en väldigt lång film det här. Åh, jävlar, 1 timme och 20 minuter. Hörrni, jag tycker vi säger hej då direkt bara. Och så vi ses vidare. Prenumerera, det kommer mera. Ciao.